Men den är definitivt mer smittsamt och därmed fler sjuka, kanske fler svårsjuka helt enkelt. Den har några mutationer som man har hittat på spike-proteinet som har påverkat med stor sannolikhet virusets smittsamhet. Så att viruset är mer smittsamt. Och eventuellt en viss effekt, en liten effekt på vaccinerna. Jämfört med alfa-varianten som är den mest smittsammaste varianten som vi har haft. Och det är den som dominerar i hela Europa. Och den här ser de ligger någonstans 40-50%, ungefär 40% mer smittsam. Det finns en viss risk att man kan få delta-variant. Vi har inte sett så många sådana data, men det finns alltid en viss risk. Om man har två doser av Astra eller Pfizer, då är man väldigt bra skyddad. Men däremot något sämre än det ursprungliga, men det är fortfarande väldigt fina skyddseffekter. Men däremot om man tittar på en dos, då skyddseffekten påverkas. Så att man är mindre skyddad. Jag tror att som en privatperson behöver man inte oroa sig mer än att det här är en SARS-coronavirus. Den är spridd och den här är spridd lite effektivare. Och de åtgärder som en individ kan göra är exakt detsamma som man kan göra mot de andra varianterna. Alltså stanna hemma om du är sjuk, försök undvika trängsel, inga stora fester, inga nära kontakt. Det är samma typ av rekommendationer. Så man försöker följa de rekommendationerna för individen. Sen får myndigheter och forskare, det är en annan femma, de ska vara på tårna och ha superkoll på vad som händer med delta-varianter och undersöka om den är mer farlig eller mer smittsamt och så vidare.